Måste du resa, Ragna? Jag önskar att jag kunde åka i ditt ställe. Jag behöver dig här. Du är min bror. Att hjälpa pappa med gården. Och då är Karin att tänka på. Lova att du kommer hem till bröllopet. Jag lovar. Skål. Skål. Superfint. Jättefint. Wow. Jag tänkte bara, Björn, att du är ganska van med att dricka sprit innan, så du behöver inte göra någon så här grimas liksom kring spriten. Det är ingen reaktion efteråt. Nej. Och sen blicken mellan er. Så vi kör igen. Det var jättefint fram till det. Så. 601, take 7. Och varsågoda. Lova att du kommer hem till bröllopet. Jag lovar. Skål. Skål. Ja, det här är så fint. Ja, det är så fint. Det där kommer bli jättebra. Det är bara fram till skålen, det är så fint. Ja. Det är nu, den. Just det. Ja, det... där jag fattar. Ja. Fan, vad tjock jag ser ut. Skål. Jag var fram till dig. Tack. Den kändes jävligt stark. Du vet ju inte om att det här är sista gången ni ser varandra. Nu var det som att du spelade på att du visste om att du kommer dö i kriget. Dö jag? Ja. Vänta. Jag har inte läst allt manusen. Dör min gubbe? Jag önskar att jag kunde åka i ditt ställe. Ja, jag behöver dig här med att hjälpa. Men när... Förlåt. När dör min gubbe? När i manus dör han?